Om du är intresserad av att experimentera med ljud i undervisningen i science eller fysik så finns här en ganska intressant och rolig sida. Det är alltså akademo.org Physics of Sound. Och vi ska kolla den här första, virtuell oscilloskop. Det här fungerar då enbart i Chrome-browsern, så vill du använda det här så måste du använda Chrome. Nu är den här kopplad till datorns mikrofon och den visar grafiskt ljudet som kommer via den. Så har man en flöjt eller ett munspel eller prat så kan man då se hur det ser ut. Och det går ju förstås att vissla och sjunga också. Och då får man experimentera med olika inställningar och man kan också frysa den här ljudvågen. Och den andra spektrumanalysatorn så fungerar med färdiga ljud som finns här eller så kan man ladda upp ett eget. Och vi kan till exempel lyssna på polissirenen. Och här ser vi grundtonen och så ser vi övertonerna i polissirenen. Man kan använda logaritmisk skala så syns det lite tydligare. Den här webbtjänsten kostar alltså ingenting utan man får experimentera. Här finns också andra ämnesområden, men just de här två tyckte jag var väldigt speciella.